Smash. Det är sjukt. Det är match morgon. Ja, får jag tro då? Ja, fin smash. Lätt! Så jävla lätt alltså! Nej, det var det. Nej, var det? Ja, det studsade två. Nej. Ja, det är sånt. Nej, det. Vi kan videogranska. Ja, för videogranska. Hur känns det? Det känns gött om att vinna mot den här grabben. Men vad säger du om motståndet? Det var helt okej, men alltså jag vill ju ha målare. Men jag vill ha alltså mer räffel på den här. Men det är ju samma för båda. Jo, men ja. Jag är bättre när jag får skruva. Jag är till och med lite sämre här. Jag är bättre när jag får skruva. Jag har inte spelat på 10 år. Vad säger du om det?